Tack så mycket Lasse för att du är här ikväll. Stort grattis. Wow. Lasse, den här är till dig. Magnus, jag vet att du har väntat ganska länge på att få se och möta Lasse Lönndahl. Alltså faktum är att den allra första konserten jag någonsin skulle få se som liten kille, jag tror att jag var 3-4 år gammal, det var faktiskt en konsert i Borås med just Lasse. Ja, det var så. Ja, fast det blev så där för att ungefär halvvägs in till Borås så började bilen brinna. Nej. Ja, så att vi fick hoppa ur och fick lomma hem igen. Så, men i alla fall nu sådär några år senare så får jag äntligen se Karn. Här är han. Det är underbart.